Rapportsäsongen är igång med en stark rapport från Ericsson. I USA sätter de amerikanska storbankerna tonen senare under dagen och ger förhoppningsvis lite mer insyn i amerikanska ekonomi. Det är tisdag den 14 oktober. Varmt välkomna till Börsfrukost. Med mig denna tisdag har jag Peter Hedlund. Rapportsäsongen är alltså igång. Stark start från Ericsson, eller vad säger du? Ja, men det tycker jag. Det är klart att man tappar ju på omsättningen, men det var ju också väntat. Men man håller ändå emot förhållandevis bra, tycker jag. Det är Nordamerika som har väldigt starkt i jämförelsekvartalet som då tappar 9% till medan andra marknader faktiskt växer. Men framförallt så stärker man ju lönsamheten, även exklusive den här avyttringen av iConnective. Ja, får se om man följer trenden då. Vi kan titta på hur Ericssons aktie har reagerat de senaste rapportdagarna volatilt som vi ser. Och om vi följer den här trenden så borde aktien lyfta ordentligt idag. Vad tror du? Ja, det både tycker och tror jag. Att det är så här volatilt är ju marknaden i ett nötskal ibland. Alltså det är lite väl mycket drama på rapportdagar. Jag tycker inte det var det sist, jag tycker inte det är idag heller. Men nu kan det i och för sig få ett uppstuds på grund av att den har gått dåligt inför rapporten också. Så att ja, det är intressant med rapporter kan vi konstatera. Verkligen. Jag kan flika in att vinsten som du nämner är högre än väntat. Justerat ebitda på 15 miljarder. Mindre omsättning, ner 9% rensat för valuta. Organiskt då 2%. Även det är bättre än väntat dock. Om vi tittar på hur Ericsson har gått på börsen den senaste tiden så verkar det som att man har några tuffa år bakom sig, eller hur? Men det börjar gå uppåt, eller? Ja, både uppåt och neråt här beror liksom på var man tar avstamp i grafen då. Men det är en tuff marknad, det är så att säga tillväxt är en bristvara här. Sen nu gör man ändå satsningar på att försöka få ut programmerbara nät med nya API och nya tillämpningsområden egentligen för 5G-nätverken till exempel. Och man har ju vuxit starkt i USA. Man hade ett avtal med AT&T i fjol då, som satte fart på den delen också. Så att, jag tycker inte det krävs så mycket från den här låga värderingen heller, så att jag gillar Ericsson. Och en stark nettokassa, det har ryktats en del om återköp. Vad tror du, vad ska man göra med de här pengarna? Ja, de sa ju nu också att det kommer återföras till aktieägarna en stor del samtidigt som man ska ha kvar en stark balansräkning för att kunna understödja sina satsningar på forskning och utveckling. Men utdelning kommer man ge. Sen får vi se om det blir en extra utdelning eller aktieåterköp eller kanske båda delarna. Men i bokslutet ska de återkomma i den frågan. Innan vi går vidare i rapporterna, TF Bank har ju också rapporterat, kan jag väl nämna att riskaptiten är tillbaka igen på marknaden. En stängning från plus i USA igår. Ett bolag sluter avtal med OpenAI. Nu är det Broadcom och den aktien var upp 9%. Samsung Electronics kommer med en omvänd vinstvarning också, där man tror på en ökad vinst om 30% i kvartalet. Kinesiska halvledarbolaget Nexperia däremot rasar 10% efter att Nederländerna har tagit kontroll över deras dotterbolag för att säkra tillgång till europeiska halvledare, skriver Financial Times. Peter, hur tänker du om det? Ja, det var mycket här. Nexperia känner jag inte till, men halvledare är ju stekhett och en så att säga, förutsättning för hela AI-racet vi ser med de här affärerna med OpenAI och Broadcom, Nvidia. Men att de beslagtar det här dotterbolaget låter ju anmärkningsvärt. Det lär väl spä på spänningarna mot Kina även från Europas håll då. Det är inte bara tullar mellan USA och Kina, Europa har faktiskt också tullar, och jag tror att det här med kritiska jordartsmetaller och batterier är någonting vi verkligen behöver i Europa, och Kina sitter faktiskt på trumf där, så att det är väl lite oroväckande kan jag tycka. Ja, verkligen. Intressant att följa. TF Bank har ju rapporterat som sagt ökar intäkter och omsättning. Även kreditförlusterna ökar dock från 4,1 till 4,5%. Har du tittat på den rapporten, Peter? Tycker jag inte är någon fog för oro då man ökade kreditförlusterna. Det är faktiskt en naturlig effekt av att man ställer om det mer mot kreditkort. Sen är det alltid så att säga, en inneboende risk i branschen då, med krediter och höga kreditförluster. Men man har så att säga tagit höjd för det när man har en utlåning på kreditkorten som är väsentligt högre ränta. Men man gör det inte som man har gjort tidigare en längre period här. Aktien har gått bra, välförtjänt som växer ungefär 20%, vässar marginalen. Däremot vet jag inte om det finns så mycket mer kvar att hämta här, utan den har ju så att säga fått utdelning på det här goda resultatet, och det skulle jag tro att vi ser ingen större rörelse idag.
Nej, vi får se om marknaden håller med dig. Det verkar som det. Får jag väl upp 1% ungefär, samtidigt som börsen i och för sig är ner nästan 1%. Och Ericsson ser ut att rusa 10% innan vi fått ett avslut. Ja, det var generöst 10% ändå, men som sagt, den har ju varit pressad innan och det ser ändå bra ut. Vad händer med det? Vi har Flat Capital, har vi lite nyheter i. Den stiger 13% här. Ja, precis. Klarna-grundaren Sebastian Siemiatkowski har alltså förbättrat sitt bud till aktieägarna. Intressant. Efter en viss kritik där. Från $39 till 46,7 per aktie. Precis. Originaldealen var ju att han skulle så att säga sälja Klarna-aktier till $46,7. Sen har ju Klarna-aktien kommit ner och nu tror jag man ändrar det här så att man sätter $39 som kurs där, vilket innebär en mindre utspädning för Flats ägare och en betydligt bättre deal där. Sen är den här dealen fortfarande lite kontroversiell i och med att Flat blir någonting helt annat. Det blir ju till, vad det då blir nu, om det är 90% som blir Klarna av så att säga substansen här. Så att det vill till att man har en positiv syn på Klarna nu och inte bara de andra spännande AI-investeringar som Flat var tidigare, om man nu vill äga den här aktien framöver. Några andra märkbara reaktioner kan vi konstatera att SEB är ner. Det är dock väldigt mycket som faller, men SEBs aktie faller 1,5%. Finansinspektionen har ju inlett en undersökning av SEBs rutiner för hur man hanterar insiderinformation i samband med aktieförsäljningar. Ja, det där är inte alls för att sätta mig in i. Men noterar också att Profoto faller efter en vinstvarning. En ganska rejäl försäljningstapp här, drygt 20%. Samtidigt som man också har en nettoskuld på 1,4 gånger ebitda och ebit blir då negativt här i kvartalet. Även justerat för nedskrivningar som man tar. Bland annat ett förvärv i Nederländerna tidigare och immateriella tillgångar. Så att det är lite skakigt där. Och det har ju varit en dålig kursresa för Profoto länge nu också i en tuff marknad. Lite intressant att Invisio fått en köpstämpel också. Lyfter 2,5%. Det är SEB som höjer till köp. Försvarssektorn trodde man kanske hade lyft tillräckligt. Ja, Invisio sticker väl ut lite där också. Mycket sån här kommunikationsutrustning till försvaret. Men de har ju vinstvarning tidigare faktiskt, och då följde den aktien tror jag 12% initialt, kom tillbaka och stängde så till och med upp 1% eller så. Vi har ju ett köprop på den aktien på Finansmagasinet också, så att det är väldigt slaga intäkter. Det kommer stora order från försvaret eller så kommer de inte. I det här fallet så var det då uppskjutna ordrar, och uppskjutna ordrar kan man alltid diskutera om de blir uteblivna eller om de faktiskt är bara uppskjutna. Men vad gäller försvaret så är jag inte helt orolig för att det inte kommer komma in ordrar, utan det kommer nog spenderas mycket pengar där i många år framöver. Men sammanfattningsvis då, en sur öppning på Stockholmsbörsen som är ner 0,5%. Boliden, SEB, EQT i botten, medan Ericsson lyfter nära 9% nu. Telia och Tele2 lyckas också hålla sig över nollan. Ska vi gå vidare till USA? Även där sätter ju rapportperioden igång och storbankerna visar vägen, eller hur? Förväntningarna är högt ställda. Vi kan titta på en graf på det, hur förväntningarna ser ut där över vinsttillväxten tredje kvartalet. Finans väntas öka 13%, men bank 9% och IT 20%. Vad tror du om det? Ja, det blir en viktig rapportperiod i USA, för börsen där är på rekordnivåer. Och det vore kanske nyttigt om vi kunde få en lite bredare uppgång och inte bara den här liksom AI-racet. Och där har vi då som sagt bankerna som står närmast för dörren här. Då tror jag det var 9% vinstökning. Vår kollega Martin Blomgren skriver om det här på efn.se. Ni kan in och läsa den här grafen och se mer i detalj. Och de står ju som sagt närmast på tur, och det vore ju positivt om vi fick se starka resultat där. Kanske också lite konsumtionsdetaljer med kreditkort och konsumtionsdata. Ska man hoppas på lite mer signaler från amerikansk ekonomi också? Inget nytt om hur budgetförhandlingarna går där, vad jag vet. Nej, det är väl det. Vi var inne på det igår också, att bankerna har ändå bra data. Sen om de väljer att dela med sig av den eller inte, men de kommer i alla fall kunna se hur kreditkortsaktiviteten ser ut. Så att vi vill gärna se hälsosamma banker också. Det är inte minst oroligt om vi har hög skuldsättning i världen, om bankerna börjar få problem. Ja. Det följs upp
såklart med mera i Börslunch som idag sänder live från Göteborg med Rickard Bråse från Protean Funds och Hampus Engelau på Handelsbanken. Som vanligt live på efn.se 11:45. Missa inte det.